Dagens video handlar mycket om passiv inkomst och jag vill ge ett väldigt tydligt och konkret exempel. En video som faktiskt ger mig 500 kronor i månaden. Mycket nöje. Hej och välkomna till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så idag ska jag prata om en passiv inkomst som jag har. Men innan jag gör det så vill jag bara göra en liten påminnelse om att jag har en massa spellistor om olika saker som till exempel YouTube-tips, hur man bemästrar YouTube, hur man bemästrar Instagram, motivationstips och så vidare. Jag har gjort en massa intressanta mixar kan man säga, spellistor. Så gå in gärna där efter att du har sett färdigt den här videon. Okej, nu ska vi prata om en väldigt viktig sak och jag känner på mig att den här videon i sig kommer jag tjäna väldigt mycket pengar på en dag i framtiden när den här kanalen har växt upp. Men om du är ny här så kan jag bara berätta att jag har andra kanaler där jag faktiskt har AdSense aktiverat och jag tjänar pengar. Så jag har en video på en kanal där jag pratar om en Mac Mini som jag har. Och jag ägnade 4 minuter till att spela in den här videon. Jag bara spelade in det, la upp lite hashtags. Och på grund av att inte allt för många människor gör videon om Mac Mini så hamnade jag i en unik situation där varje månad så är det alltid ett antal människor som söker och hittar min video. Min video blir väldigt högt rankad i och med att det inte är så många människor som faktiskt gör videon om Mac Mini. Och därför är jag högt rankad och det är väldigt många människor som klickar på min video. Och för att se min video så måste de först se AdSense-reklamen. Vilket gör att jag i ungefär ett halvår redan nu har tjänat ungefär 500 kronor i månaden på den här videon. På en video där jag bara pratar i 4 minuter. Inget annat, ingen häftig redigering, ingen flashig systemkamera i 4K. Jag bara satte mig ner framför en webbkamera som den här videon och jag bara pratade. Och jag har en massa sådana här videon, men jag ville ge liksom ett konkret exempel. Jag kan sätta en länk i videobeskrivningen. Om jag har glömt att göra det, påminn mig så sätter jag in länk till den videon. Bara så att ni får se ett tydligt exempel. Och det är inte alls många views. Vi pratar inte om tiotusentals views i månaden eller något sånt. Några tusen views är det. Och det räcker för att generera en inkomst. För det viktiga du behöver komma förstå med AdSense är att det handlar inte alltid om hur många människor som tittar på dina views. Det handlar om vilket ämne din video handlar om och vilken typ av reklam som faktiskt visas innan videon i sig. Så att jag har inga som helst tvivel om att den här videon som du tittar på nu, den kommer jag få en passiv inkomst. Inom ett år ungefär så kommer jag börja generera en passiv inkomst. Jag vet det för att jag har redan en plan och den här kanalen kommer växa till den nivå att jag kommer få reklamintäkter. Sen kommer jag ha sponsorer och så vidare. Så jag vet redan nu att den här videon där jag bara sitter här och pratar i 4 minuter, den kommer ändå ge mig passiv inkomst i antagligen ett par år. Det är det jag försöker satsa på. Jag försöker satsa på videon idag som faktiskt kommer ge en passiv inkomst i ett par år framöver. Så att det är dagens tips. Tänk på det nu att det här kan hända dig. Och det kanske inte låter så mycket, men återigen, 4 minuter där jag bara pratar om en produkt jag äger. I 4 minuter, en liten kort recension. Och idag får jag 500 kronor i månaden utan att göra någonting alls. Tänk på det. Bara försök att inse vikten av det. Avsnittet är slut, men upplevelsen är inte över. Klicka dig vidare till ett av många rekommenderade avsnitt. Men om du har någonting viktigare för dig just nu, glöm inte att prenumerera så att du inte missar framtida avsnitt som kommer varje morgon klockan 07:00. Detta är din uppväckning. Börja jobba.